Övning nummer två kallar vi den stora bröstryggsöppnaren för att den hjälper till att stretcha hela bröstryggen, bröstkorgen, interkostalmusklerna som är en viktig del i andningen, men även diafragman och till viss del pectoralis, bröstmuskulaturen. Och när vi sedan vinklar till armarna kan vi även komma åt de muskler som roterar fram så här, subscapularis. Vi lägger Waben med bågen uppåt och tanken är nu att mina skulderblad ska komma på toppen här. Så att jag lägger mig ner. Passera, hitta. Kan du se att min nacke kanske blir lite överextenderad? Jag tippar bak lite för mycket så här. Då kan det vara bra att ha en kudde. Här tar jag en annan waber som kudde. Och tanken här är att vi gör den här övningen i 5 minuter. Så vi börjar först bara som hitta en skön position. Hitta en lagom höjd på kudden. Ta ett par djupare andetag. Därefter kan vi placera ut armarna bara för att få lite mer stretch i bröstmusklerna. Antingen så här, eller om vi vill fördjupa stretchen kan man sedan ha armarna bakåt så här, kanske bara hängande i luften. Precis som om vi har en tyngd i handen som gör att vi roterar bak, kontra i stress så roterar vi fram så här. Så vill jag nu tvärt emot. Så ligger vi så här i 5 minuter. Kan också hitta olika vinklar på armen för att känna var känns det mest stelt för dig. Här känns det ganska bra för mig. Och det här är ett utmärkt tillfälle att börja jobba med vår andning. Så vi kan ta djupa in- och utandningar utan att forcera, utan bara känna hur när vi andas in att vi stretchar hela bröstryggen och bröstkorgen. Så jag andas in. Jag andas ut här och så väntar jag på impulsen från kroppen att själv andas in. Och så upprepar vi detta ett antal cykler. Men kom ihåg att vi väntar på att inandningen får ske naturligt. Och gradvis här kan vi förlänga andningen, själva andningscykeln. Och framförallt så kommer vi märka efter ett tag att det är lättare att stanna i den här stillheten efter utandningen. Så väntar vi på impulsen att andas in. Fyller vi på fullt upp. Kanske när du stretchar ut lite grann. Kanske håll en liten stund om det sker naturligt eller bara andas ut. Som sagt, experimentera med hur du har armarna. Kan till och med här om du vill prova att hålla någon enkel vikt på 1 kilo eller 2 som gör att du hjälper till att stretcha bakåt. Det är en kraftig öppning för hela bröstkorgen, interkostalmusklerna, bindvävnaden som omger alla de här musklerna, bröstmusklerna som sagt. Om man vill nu massera diafragman så kan man prova att grabba tag med fingrarna in under de nedersta revbenen. Och antingen hålla ett jämnt tryck där. Framförallt på utandningen är det lättare att slappna av. Då kan man trycka eller massera lite så här. Dels så hjälper det till att slappna av diafragman. Men det hjälper oss också att komma i kontakt med det området så att kroppsnärvaron i diafragman kan öka. När vi masserar så här så väcker vi till liv bindvävnaden som fungerar som ett sinnesorgan. 10 gånger så många fler sinnesreceptorer som muskler. Så det var övning nummer två, den stora bröstryggsöppnaren. 5 minuter. När du kommer ut härifrån, inte sätta sig upp i en sit-up så här för att spänna stressmusklerna igen, utan rulla över lite mjukt på sidan. Så här.